Ja, precis. Kolla, de busar lite. Ja, de busar lite. Kliar lite, tyckte han. Ja, men det var gott. Var det lite gott? Oj. Säger du det? Säger du det? Asså? En liten busig du var. Det låter som att man har fastnat under någonting nästan. Hör inte. Ja, det var skojigt. Nu blir det blivit jäkla Ja, bara nu. Ja. Och bara väntar och svärta där på ett anfall. Du är på fel sida. Ja, det är lite mörka. Jag ska ha samma. Det är den bästa. Ja. Jag tror det är den som är tagen. Ja, nu. Men du vet det här. Stick, mamma. Oj, duckar med nosen in i kanten. Ja, det var massor med spelare. Ja. 3 stycken på ena handen. Det låter ju för roligt. Oj! Det var med på film. Ja, du vill också vara med. Hur många har du? 800 år. Ja, och så Smilla 9 år. Sen så har jag fått hem Myra nu också som ska ha nästa kull.